Hej! Jag hade tänkt visa mina filmer. Jag hade tänkt att ge filmtips. Det finns en hel del som jag gillar och som jag inte gillar. Det är en hel bunt. Vänta, jag måste bara ta. Jag vill inte tappa dem. Då börjar vi från den som vi tittade till fredagsmys som mamma köpte. Ni vet ju att jag gillar Monster High. Så mamma köpte den. Den är jättebra. Gillar du också Monster High så kan det vara bra att ha. Alltså jag vet, jag är 13 år och det är kanske är barnsligt. Men det är aldrig dåligt. Alltså, hellre att vara barnslig än att tro att man är så stor. Ja, men ja. Så ser den ut. Så. Ja. Och första filmen, den här blåa filmen, heter Fasanfulla fredagskväll. Och den här rosa heter Är det här monster kallar kärlek? Så. Sen så är det en film jag hatar. Eller inte hatar, men jag tycker inte alls om den. Det är Tummelisa. Den är jättedålig för mig. Jag tycker inte om den. Okej, den här är lite sönder, men den är väldigt rolig. Rio, den har säkert alla ni sett. Den är lite trasig här. Den är jätterolig. Ja. Sen, alltså den här hatar jag. Alltså jag gillar Barbie-filmer, de är så här spännande. Men jag hade förväntat mig att den här skulle vara bättre. Alltså den är jättedålig, tycker jag. Jag hatar den. Alltså den hatar jag verkligen. Den är jättedålig. Sen så hatar jag den. När Emil för till sin marknaden. När Emil för till marknaden och Karlsson på taket. Tycker jag inte om. Så ser den ut. Sen gillar jag inte den. Den vilda partydjuren, bondgården. Den är jättedålig tycker jag. Ja. Och sen Mulan tycker jag inte heller om. Alltså jag gillar den riktiga filmen, alltså själva filmen Mulan. Fast den här är så här tecknad, den tycker jag inte om. Alltså båda är tecknade, fast den här är typ en annan. Den här hatar jag, alltså det här är den värsta filmen jag vet. Den är jättebarnslig, hatar jag. Och sen hatar jag den här. Planet 51, den är jättetråkig. Ja, alltså man kan ju tycka vad man vill. Ni kanske tycker de är roliga. Den här är lite sådär. Den hatar jag inte, men jag tycker inte om den. Lilla Jönsson, Ligan på kollo. Så. Den är jättebra. Sen, alltså den här är jättebra tycker jag. Så den heter Bron till Terabita. Eller? Ja, Bron till Terabitia. Alltså den här rekommenderar jag verkligen. Alltså den har, alltså den är lämplig från 7 år. Alltså den är asbra. Det handlar om en kille vars som inte gillar sin syster. Han tycker att hon är jättetjatig. Och det där. Så han blir kär i en tjej. Och så märker de så här någonting konstigt. Så de bygger liksom så här en gunga. Och då går de till exempel så här till ett helt annat land eller någonting sånt. Ja, och sen så en dag när hon ska gå dit själv. Så ramlar den här gungan och då dör hon. Och de håller på att bygga bron. Där är allting så här jätteovanligt sådär. Och så, ja, och då dör hon. Och då är han själv, alltså han blir jätteledsen. Så kommer hans lilla syster och hjälper honom att bygga bron. Så den är jättebra, jag lovar. Och den är 1 timme och 31 minuter lång. Som Peter Pan, den gillar jag. Alltså den är så här väldigt spännande, så här väldigt mycket fantasi. Men det finns en sån här riktig, alltså så här riktig med personer på. Den är mycket roligare. Men ja, det är ingenting jag hatar. Så ser den ut.
Peter Pan heter den. Och den är lämplig... Vänta. Det står inte. Nej. Men den är 1 timme och 17 minuter. Sen den här. Katten i hatten. Den är jätterolig. Det handlar om en katt som måste gå... som måste liksom, han har en sån här glädjemätare. Och en dag när de här två barnen stannar hemma själva. Deras mamma blir kär i en sån här kille. Och han är väldigt ond. Fast hon vet inte det. Han vill skicka honom till ett sånt där militärsläger. Och då är de så här trista. En dag blir de själva hemma. Och så sitter de där och så tycker de det är jättetråkigt. Och sen plötsligt hör de liksom en katt. Så börjar de leta efter den. Och så blir de jätterädda och han gör så här, sen blir de vänner, så gör han lite så här busiga saker. Och sen när de är på glädjemätaren längst upp, då måste han tyvärr gå. Den är jättebra. Sen Avengers, den är också väldigt bra. Den är ny, inte så ny, men den är från Marvel. Och den är, oh just det, vänta. Den här, den är på svenska och den... Oj, det står inte hur lång den är. Det brukar stå. Ja. Eller jo, nej. 1 timme och 85 minuter. Sen Avengers, den är väldigt bra också. Den är 2 timmar och 23 minuter. Och åldersgränsen är 11 år. Sen Nanny McQueen, den är också jättebra. Det handlar om en kille som har, eller en man som har jättemånga barn. Och då måste han liksom sådär ta hand om dem, för att de är så jättestökiga. Och en dag så ber han om hjälp, för alla nannisar, de liksom, de vill inte vara där för hans barn är så förskräckliga. Så det är en gumma som heter Nanny McPhee. Man ser inte henne så bra där. Det finns en bild här med. Hon är jätteful, hon har så jättestor vårta, så jättefula tänder och det. Och då ska hon lära de barnen 5 saker. Att säga snälla, att gå och lägga sig när de blir tillsägda, att vakna när de blir tillsägda, typ att äta eller göra vad de blir tillsägda till och säga förlåt. Och varje gång de lyckas göra en av dem så försvinner liksom en av hennes fulaste saker. Så om de läser sig förlåt, då försvinner hennes vårta. Och till sist blir hon jättesnygg. Den är jättebra. Och sen den här Spirit, den är också jättebra tycker jag. Den är jättebra tycker jag. Jag har sett den sedan jag var liten. Jag blir aldrig trött på den. Den här tycker jag inte om. Snow Buddies. Alltså jag gillar filmen Buddies, fast inte just den här. Tyvärr. Sen Chihuahua från Beverly Hills gillar jag. Den är väldigt rolig. Och den här är det roligaste av dem som de har gjort. Sen Hotel Transylvania. Den är sjukt rolig tycker jag. Och bra. Den borde ni verkligen titta på. Jag och mina syskon säger alltid, ja men jag är den där, eller jag är den där. Och jag valde att vara den där. Den var jätterolig. Sen så kommer en kändis. Farsan. Den tycker jag väldigt mycket om. Den är jätterolig. På slutet gillar jag att de säger så här: oppa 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 pirlam, oppa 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 pirlam. Och jag fastnat på den. Den är jätterolig. Sen Tintin. Det är också väldigt bra, fast inte det bästa jag vet, så den sätter vi i nej-hyllan. Sen Haja läget. Den är väldigt bra tycker jag. Jättebra. Sen en som heter Flickan. Den är jättebra. Alltså den är inte så jättebra, men den är väldigt bra. Så den lägger jag i ja-hyllan. Sen Baby.
Den är också rolig. Den är så här mest fantasi, så den tycker jag inte så mycket om egentligen. Sen så tar jag i Nejlan. Sen Surfers App. Den är jättebra tycker jag. Så den rekommenderar jag. Och sen De regnande köttbullarna. Tycker jag väldigt mycket om. Den är jätterolig. Så, den är jättebra. Alltså, nu är inte det här alla filmer jag har. För vi har en hel hylla. Alltså en hel hylla. Till och med, vänta. 1, 2, 3, 4 hela hyllor som är jättestora. Fullt av filmer. Vi kommer snart köpa en ny hylla. För den får inte plats längre. Och alltså, jag orkade inte ta ut alla. För då måste jag städa. Men ja, nu vet ni vilka filmer jag rekommenderar er. De är jättebra. Och jag skulle gärna vilja att ni rekommenderar filmer till mig också. För att jag vill också se. Alltså de här filmerna var mest såhär animerade. Det är för att mina syskon, de förstår inte sina där så vuxenfilmer. Så det mesta här är animerade. Förutom den där med flickan. Men jag tittar väldigt mycket på såna här vuxenfilmer mest. Jag gillar väldigt mycket skräck. Hatar vad är action. Och gillar komedi. Så ja, hoppas ni hittar någonting till mig med. Men då ses vi. Oj, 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 nu tappade jag den. Det bara, min bil håller på laddning och då är sladden i väg liksom. Ja, men ja, då ses vi. Hej då!